Hallå där! Det är fredag 16 oktober idag och vi ska ju börja med att titta på nyheter på lätt svenska. Hej och välkomna till nyheter på lätt svenska. Under pandemin med corona har ju många jobbat hemma. Därför har det varit färre som åkt med bussar och tåg. Men nu säger de flesta av Sveriges län att trängseln ökar igen i den kollektiva trafiken. Under våren och sommaren har fler än vanligt jobbat hemma. Och många som behövt vara på jobbet har gått till sitt arbete eller tagit cykeln eller bilen. Därför har det inte varit så trångt på bussar och tåg. Men nu säger 17 av Sveriges 21 län att resandet på bussar och tåg ökar. Särskilt i rusningstid, alltså på morgonen och eftermiddagen. Jag tycker att det är lite trångt och lite kvävande liksom. Nej, jag tycker det går bra och är det för trångt så tar jag på ansiktsskyddet. Ibland efter skolan när alla har slutat jobbet och efter skolan då det brukar vara bra. De som sköter om trafiken vill att fler ska tänka på att hålla avstånd eller välja att resa på tider då inte så många reser. Det är fortfarande färre som reser med bussar och tåg än samma tid förra året. Men när vi nu närmar oss vintern finns risken att det kommer att bli trångt igen. Man tror också att resandet kommer att öka mer än vad det är nu, för vi har haft en ganska så mild höst. Många går kanske och cyklar, men kommer behöva ta kollektivtrafiken istället när det blir kallare. Den nyheten är egentligen en upprepning av en av de gamla nyheterna. Att det är fler och fler som börjar åka buss eller tåg till jobben. Så folk trängs på de rusningstiderna när det är jättemånga som åker till jobbet eller från jobbet. Och det oroar alla som är ansvariga för smittningen, för att människor håller avstånd. Så det blir svårt när det är så mycket folk på bussar och tåg. Jo, så det är det som är nyheten. Jag vill uppmärksamma er på ett ord eller två ord. Det var ju ordet färre. Färre. Det var, de sa, det var färre som åkte tåg under coronapandemin. När det började blev det ju färre. Så färre, det är relativ form av pronomen få. Men inte pronomen, det är adjektiv. Adjektiv få. Färre, om man jämför två perioder eller två saker. Så, kommer ni ihåg vi pratade om när säger man mycket och när säger man många? Och då sa jag, många säger man när man kan räkna föremål, då ser man många, många elever till exempel. Man kan räkna upp dem. När man inte kan räkna upp, då ser man mycket, mycket vatten, mycket kaffe. Så, men om man vill säga det är inte många, inte många, hur säger man då och kan räkna? Man säger få, väldigt få, alltså kanske bara två, tre. Fyra, väldigt få. Och när man jämför kanske två perioder, period i förra året och period nu i år, då kan man ju använda, då måste man använda den här formen, färre. Så period innan corona var det ungefär så här många som åkte tåg och buss, och perioden efter eller under coronatiden, det var ju färre, alltså man kan säga mindre, men eftersom man kan räkna, då använder man den här formen, färre. Mm. Och sen var det också
Tvärtom. Så färre, det är samma som mindre, men när man kan räkna så antalet går ner. Ja, men samma, i samma sändningen fanns det ord fler. Fler. Och då betyder det ökning av antalet, och det är också formen. Relativ form av adjektivet få. Men det betyder att det ökar, det är mer kan man säga. Fast man kan räkna. Mm? Så, kom ihåg, få, det är grundform av adjektiv, grundform. Och sen relativ form, färre om det är mindre. Och fler om det är mer. Läkemedlet Remdesivir har bara liten eller ingen effekt mot sjukdomen covid-19. Det säger Världshälsoorganisationen WHO idag. Remdesivir ökar inte chansen för patienter att överleva. Medicinen gör inte heller att tiden på sjukhus blir kortare. Remdesivir är ett av de läkemedel som Donald Trump behandlats med. Den här nyheten redovisar resultat av forskning om en medicin. En medicin som heter, vad heter den? Remdesivir. Vad var det intressant med den här medicinen? Det är ju att Donald Trump har behandlats med den medicinen. Och då undersöktes Remdesivir av WHO, World Hälsoorganisationen, alltså organisationen som sysslar med globala hälsoproblem. Och de forskare på WHO kom fram till att Remdesivir är inte särskilt effektiv eller har noll effekt på coronaviruset. Och i USA blev det inte någon debatt mellan Joe Biden och Donald Trump som båda vill leda landet de kommande 4 åren. Det blev istället så att Biden och Trump frågades ut var för sig i 2 olika tv-kanaler. President Trump pressades bland annat om hur han hanterat pandemin med covid-19. Den nyheten är från USA. Och de berättar att det blev ingen debatt som det brukar vara mellan Trump och Biden. Det blev utfrågningen var för sig. Alltså den här frasen är intressant. Så de, Trump och Biden, blev utfrågade eller frågades ut. Frågades ut. Det är en intressant form här. Vi ser en passiv form. De blev utfrågade. Så någon person frågade dem. Så det är inte viktigt vem den personen var. Så Trump och Biden frågades ut. Det var S-et som gör att det är, man kan säga, passiv subjekt. Subjekt är allt, Trump är subjekt. Trump frågades av någon. Spelar ingen roll vem, det är inte viktigt. Så frågades. Det här verbet i passiv form visar ju att det är någon som frågade Trump. Trump frågades ut. Och så var det var för sig. Var det var för sig. Den frasen. Uttalet. Här har vi för som slutar på R. Och sen sig börjar på S. Vi vet R, S tillsammans blir sj.
var för sig. Var för sig. Så här försvinner den här R-et för att det är konsonant som kommer efter. Var för sig. Så, vad betyder det? Separat. Först frågades ut kanske Trump och sen frågades ut Biden. Så de möttes inte som det var första debatten. De frågades ut var för sig. Här i Sverige har en person dött i Luleå på grund av tekniska problem med larmet hemma. 8 gånger larmade personen utan att få hjälp i förrgår kväll. Flera kommuner har haft tekniska problem med dessa larm som ju ska skapa en trygghet för de som använder dem. Och problemen kan vara kvar veckan ut, det säger företaget Tandstål som levererat utrustningen. Det reportaget berättar om en tragedi, samtidigt det är en skandal. Tragedi och skandal på samma gång. Tragedi. Därför en person dog, en gammal person som hade på sig trygghetslarm. Trygghetslarm. Man kan säga att det är som en klocka man kan ha på sig med knapp. Så när man behöver hjälp och de gamla och sjuka personer, de behöver hjälp ganska ofta. Då trycker man på den knappen och det är det som är trygghetslarm. Det kommer ju larmas till en central och därifrån kan personen då kommunicera med den som behöver hjälp och hjälpa till. Ungefär som när man ringer. Man kan ju kanske ramla i badrummet eller inte få komma upp ur sängen. Så trygghetslarm har ju jättemånga personer som behöver hjälp och som är ensamma i sina hus eller lägenheter. Jo, alltså, i Luleå var en gammal person som hade trygghetslarm, som behövde hjälp, som tryckte då 8 gånger på trygghetslarmet. Och ingen hjälp hade kommit. Ingen hjälp. Och den personen dog. Så det är en tragedi och en skandal också. För att det företaget som levererar de här klockorna med trygghetslarm, det är de som är ansvariga. Det var ju namn på det företaget. Tunstall. Så det företaget är ansvarig för kvalitet på sina trygghetslarm som de levererar. Så det blir en utredning. Sist ska det handla om hur corona påverkat bröllopen i somras. En vanlig sommar gifter sig över 40 000 svenskar. Men den här sommaren blev det bara 28 000. I Skåne har detta märkts tydligt. Under sommaren 2020 har vi vigt ungefär hälften av de par vi normalt viger. Det säger ganska mycket för vi har många vigslar i Skanör Falsterbo. Och många som skulle ha gift sig i sommar, de har sagt att vi väntar till nästa sommar. Den nyheten handlar om konsekvenser av corona. Alltså färre personer gifte sig i somras. Det är resultat av coronaepidemin. Färre som gifte sig. Det var ju ett bra uttryck där. De som skulle ha gift sig. Så de som skulle ha gift sig. Ja, så de väntar till nästa sommar. Och kolla nu. Skulle, att man pratar om tiden som
slut, dåtid heter det, dåtidssystem. Men de personerna ville, tänkte om framtiden i den där dåtiden, så skulle man kan säga är framtid i dåtid. Så allt handlar om då, men man tar lite fram, berättar om framtidsplaner i dåtid. Så skulle. Och sen ha gift, infinitiv, ha och supinum gift. Alltså de planerade sin framtid i somras, i dåtid. Men det blev inte så. Så det här är ett intressant uttryck. De skulle ha gift sig. Det betyder att de planerade, men det blev inte av. Och nu planerar de att gifta sig nästa sommar. Så ska vi se hur vädret blir i helgen. Jo, i norr kommer vintern med kyla och snö i delar av Norrland som vi ser här på kartan. På söndag också blåst där. I söder blir det en vacker men kall hösthelg där sol och moln turas om. Mest sol blir det på söndag. Typiskt Sverige. Kallt, snö i norr och sol och ganska fint väder i södra Sverige. Ha det så bra. Ha en fin helg. Hej då. Da. Vi är tillbaka igen på måndag. Nu önskar vi er en riktigt trevlig helg.